Dystra beskedet i Nyhetsmorgon, tittarnas starka reaktioner. Nyhetsmorgon möts nu av stor motgång. Ett program som tuffar på även under sommaren är TV4s succéprogram Nyhetsmorgon. Varje morgon turas de många programledarna om att navigera morgontrötta tittare igenom nyheter och de största snackisarna. Men nu är det en av programledarna som vi tyvärr måste säga adjö till. Soraya tar en paus från programmet. Den mycket omtyckta Soraya Lavassani kommer nu med ett dystert besked för tittarna, nämligen att hon tar en paus från TV-rutan. Ja, bara för att programmet går i ett under sommaren betyder inte det att vi kommer få ta del av de älskade programledarna under hela den perioden. Varje sommar byter de nämligen av varandra för lite efterlängtad sommarledighet. Nu är det Sorayas tur. Många av Nyhetsmorgons tittare är glada för Sorayas skull och de unnar henne verkligen lite tid för dig själv. Men många är även ledsna över att inte få se henne i TV-rutan på obestämd tid. Trevlig semester, men kommer att sakna dig i rutan, skriver en tittare. Önskar dig en trevlig semester, finaste Soraya. Extra trivsamt när du är i rutan, men jag unnar dig förstås en välbehövlig ledighet, inflikar en annan. Kommer sakna dig vid frukost, tillägger en tredje. Att Soraya är en riktig tittarfavorit råder det ingen tvivel om. Vi kommer sakna dig Soraya, men njut nu ordentligt av semestern.